Sofia och Tobias i en slow fox. Sofia och Tobias. Tack så mycket. Varsågoda. Nu ska vi se då. Göran var lite hårda förra veckan mot dig. Nu ska vi se hur de tycker ikväll. Du får börja tå nu. Det enda jag kan säga är wow. Var kom det här ifrån? Förra veckan var det ärligt. Jag måste säga förra veckan var det hemskt. Ja, jag menar hemskt. Ikväll var det ganska bra. Du har hittat alla kroppsställer. Fötterna fungerar väldigt musikaliskt. Jag tror att du kommer att vara vår Let's Dance resa det här året. Började dåligt och kommer att sluta på toppen. Oh! Det är fantastiskt. Du gick ju på katastrof till liksom hela programmets motor alldeles nu. Det gäller att du lever upp den här. Nej, det är de som är sura gubben den här säsongen. Jag kan bara instämma med Tony. Men du hade ingen bra start i den här tävlingen förra veckan. Du var ledsen, men du använde det och gick in i studion och jobbat stenhårt. Och det är så mycket bättre ikväll. Absolut. Stort eller vad skönt. Ann, håller du med? Det ser ut som du känner en trygghet när du är Tobias armar. Att du känner rytmen och allting genom hans kropp. När du sen hamnar ensam så ser man en osäkerhet som kommer in. Tänk att det sitter 1 miljon kvinnor, säkert fler, som vill vara dig just nu. Så gå ut och njut. Det var inte illa, va? Hur känner du? 1 miljon brudar vill ha dig. Det är nice. Det är bara gratulera. Tackar. Va? Han är singel. Ja, du hade ju bra självförtroende innan. Hur ska det här sluta? Men då går det bara på en vecka liksom, från att bli så där... Men det här är vad händer när man har en bra lärare. För alla kan lära sig att dansa, men det handlar om lärare att göra ett bra jobb. Han har hittat koreografi den här veckan som passar dig. Du har tränat tekniken som han har lärt sig. 40 timmar den här veckan och du har fått återbetalning. Väldigt bra. Mm. Jag vill också... Det jag tänker på mer är att du är mycket bättre än det du tror själv. Det var det jag ville försöka få fram. Så tro på dig själv och kom tillbaka och visa alla. Har hon rätt? Ja, men jag har ju övat sjukt mycket den här veckan. Och det känns som att sakta men säkert börjar liksom öppna någon slags dans i mig som jag inte visste fanns. Tack till Tobias. Nej, det är fantastiskt roligt. Ja, vad kul vi ska ha i 9 veckor till, den gamla Let's Dance-resa. Tack så mycket, Sofia och Tobias. Tack ska ni ha. Vill du rösta på Sofia och Tobias, håller du med juryn? 099 414.